inga kommentarer. Jag står här med starten med 183 som heter... Inga kommentarer. Vad heter du? Inga kommentarer. Vad heter du? Inga kommentarer. Har det gått bra då? Nej. Har det gått bra för dig då? Inga kommentarer. Nej. No comments. Det gick sämst. Och det gick? Inga kommentarer. Nej, hej då. Och efter Amanda så har 209 Anna Norin Pettersson startat. Och då ska vi då Amanda samtidigt gå in i mål på tiden 37.31 för Amanda Jonsson. Och då har vi Anna Norin Pettersson i backen. Kommer där uppe vid krönet. Det är hemskt att fatta. Och efter Anna så har nummer 211 Helena Christensen startat. Men här kommer då Anna Nordin Pettersson nedför backen på pilen 37.63 och en andra placering så här 37.63 Anna Nordin. Medan vi har Helena Christensen på väg ner här. Där gick Helena Christensen i mål på tiden 36.11 och en första placering. Ja, får vi en intervju med segern. Hur känns det? Nej. Jo, det var väl roligt. Det var roligt alltså. Ja. Du vann ju. Ja. Var det första gången? I år. Ja. Ja. Så du vann? Mm. Vem vann senast då? Linn. Jaha, okej. Så hem och vinna, det är kul nu då. Ja. Ja. Då får vi gratulera då. Tack. Och lycka till nästa gång också. Hej. Ja. Alltså Filip Sundqvist. Och efter Filip så är det 222 Anton Norberg som startat. Här kommer Filip Sundqvist in mot mål. Och han får tiden 35.97. 35.97 och som sig bör en första placering så här långt. Bra Filip! Nu har vi alltså Anton Norberg i backen. Nu ska vi se här, du vet inte, det låter som du, Anton, det låter som han var sista åkare. Där gick han på en mål på 36.03 och Filip, segrare då? Hur känns det då? Känns bra. Gör det? Var det väntat? Ja, jag har ju bara tränat. Det var jag som har tränat. Ha? Det var jag som har tränat. Jaha. Och tycker du att det blir bättre då? Nej, det gick ju värdelöst nu när jag vann. Det ser ut som att det blir bättre. Bra kört. Ja. Kolla tid. Att det är Anton då? Det skiljer faktiskt 600 lilla mellan er två. Sex? Det ska det inte jag egentligen. Ska du vinna mer eller? 6 sekunder ska vi. Okej. Okay. Mellan dig och... Jag ska ta dig med, okay. Säg 10 sekunder nästa gång. Bra jobbat. Ja. Hej.